Den här gången går föreningsresan till Hudiksvall i Hälsingland. Staden har drygt 16 000 invånare. Här finns en förening som sjuder av liv, Julle United, som med sina 450 medlemmar är en av Sveriges största dans- och cheerleadingföreningar. Och jag ska träffa verksamhetschefen Emily som vann årets eldsjäl för bästa förening 2021. Du, hur kändes det att ta emot priset? Fantastiskt. Alltså jag kan inte säga något annat. Och tjejerna är ju, och killarna i föreningen är så stolta. Och vad har priset betytt för er förening? Intresset för vår verksamhet har ökat jättemycket. Mm. Och sen vet jag, det var ju också prispengar. Vad har de använts till? Vi har bland annat köpt in nya airtracks. Vi har köpt lite discobelysning. Något som är unikt för er förening och varför ni också fick priset, det är ju att alla får med att bestämma. Det stämmer. Ja. Berätta om det. Då har vi en önskalåda, heter den. Då får man lägga lite lappar på önskningar så som man, ja, som man tycker ska förbättras i föreningen. Agnes, jag har hört att du är jätteduktig på att lämna in förslag på vad ni ska göra i er förening. Ja. Du har någonting med den här hyllan att göra, eller hur? Mm, jag har målat den. Här, här och här. Så har vi också kommittéer, arbetsgrupper i föreningen där barn och ungdomar får vara med och vara aktiva. Och så har vi en plats i styrelsen också för aktiva. Ni är en grupp här. Tjuff, så. Vad är det bästa med er förening? Att de har bra saker, att de lär bra ut saker och att man får vara här. Jag tycker verkligen att gemenskapen är det bästa med Julle United. Vi alla är här som en stor familj och man är alltid välkommen och det är bra humör och fart och fläkt, vilket jag tycker är jättekul. Och alla får sin röst hörd, både barn och äldre får vara med och påverka, vara med och bestämma, ta beslut, vilket jag tycker är väldigt viktigt och man utvecklas väldigt mycket som barn och som person. Let's go Julle! Och sen vill jag... Du Emily, ditt engagemang är fantastiskt. Berätta. Jätteenkelt att ha engagemang när man har så otroligt fina barn och ungdomar som vi har i den här föreningen. Och går jag till mig personligen så har dans och cheerleading betytt jättemycket för mig. Det här har varit mitt andra hem kan man säga. Och att då få vara en del av det och ge det till andra barn är ja, jättehärligt. Kan man bli provmedlem? Klart. Tack. Yeah!